och varmt välkomna till Greta med gäster. Idag så sitter jag här tillsammans med Arne Wahlström. Välkommen. Tack så mycket. Och vi ska prata om någonting som är vanligt förekommande på många lärosäten, om inte alla. Fusk och plagiat. Arne, hur ska jag göra för att slippa komma till dig? Du ska undvika att fuska. Följ de instruktioner som finns på en tentamen så kommer det inte hända någonting. Det är så enkelt alltså? Så enkelt är det. Jag tänkte fråga dig, vad kan hända om man blir misstänkt för att ha fuskat? Blir man misstänkt för att ha fuskat så kommer en anmälan till vår disciplinnämnd. Och ifall det ser ut att vara skäl för att pröva det här närmare så blir det ett möte med disciplinnämnd. Man blir kallad till det här mötet. Vi har en förhandling där man går igenom vad som har hänt och sedan fattar disciplinnämnden beslut. Då kan det bli att man blir ändå frikänd om man inte har gjort något. Eller så kan man anses ha gjort något man inte borde. Då kan man få en varning eller så blir man avstängd. Det vanligaste är faktiskt att man blir avstängd en tid. Och som jag förstår så kan man inte bli avstängd på livstid? Det kan man inte bli. Däremot kan man bli avstängd upp till 6 månader. Även om det ska vara väldigt grova fall för det. Det vanligaste är kanske att man hamnar någonstans mellan 1 och 2 månader. Men så det är alltså så processen ser ut om man liksom har blivit misstänkt för att fuska. Men vad händer om man blir fälld? Då blir man fälld så får man ju ändra en varning. Och det betyder egentligen att gör inte om det här men allting annat fortsätter som vanligt. Mm. Blir man avstängd, ja, då får man inte delta i studierna på några veckors tid, brukar det i allmänhet vara. Och som svider det kanske ganska extra i själen att CSN betalar ju inte ut några studiemedel under den här tiden heller eftersom de betraktar det som studieavbrott. Så det försvinner helt också? Liksom. Ja. Åh, då vill jag inte fuska, tänkte jag säga. Nej, det är klokt. Vad är de vanligaste disciplinärendena som du får ta emot? Det klart vanligaste är plagiat. Det är det överlägset vanligaste och det är det kanske som vi har lättast att hitta också eftersom vi använder oss av olika elektroniska verktyg för det här som granskar de uppsatser eller de svar man har lämnat in mot praktiskt taget alla tillgängliga källor på internet. Så att fuska i de sammanhangen är inte särskilt smart. Mm. Och urkund är ett av de här medierna? Ja, urkund hette det tidigare. Det heter Original nu men det är samma program men de har annan organisatorisk skepnad nu. Men de är väldigt effektiva, de här programmen. Så om man börjar studera på Mittuniversitetet nu, då kan det vara viktigt att känna till att det kommer granskas det man gör? Ja, väldigt mycket. En stor del av allting som skrivs av studenter går igenom det här verktyget. Och då räcker det med att någon annan har skickat in samma text tidigare eller att det ligger någonstans öppet på nätet och kommer Original att hitta det. Och med det så tänker jag att vi ska köra ett litet moment med dig, Arne. Och det är, vad händer om? Ja. Ja, precis. Och vad händer om går ut på att jag kommer ställa några påhittade scenarion till dig, Arne. Och sen så kommer du få berätta för oss vad som kan hända om man har råkat ut för det här. Och jag tänkte väl att vi börjar nu. Känns det glasklart? Ja. Vad händer om man skriver en hemtenta med en kompis och så hjälps man åt och svaren blir så snarlika att det märks att man har skrivit den tillsammans? Det beror lite grann på. Det finns vissa hemtentor man får skriva med och hjälpa varann. Och så finns det andra, och det är nog de du pratar om nu, där man inte får det. Mm. Och då är det ju så att i och med att man har samarbetat på en tenta där man inte får göra det, då har man ju fuskat. Upptäcker vi de här likheterna och de likheterna är så stora att vi anser att det finns ingen annan rimlig förklaring än att man har samarbetat. Då får man räkna med att bli fälld i disciplinnämnden och då får man räkna med att bli avstängd några veckor. Mm. Men precis. Och då tänkte jag att vi drar scenario 2 också. Och vad händer om man skriver en uppsats och så har man refererat till kurslitteraturen men glömt att skriva in en källhänvisning i texten? Jag tror inte det händer så mycket mer än att man får en komplettering, skulle jag säga. Det som vi menar med fusk, det är inte att det är något fel i referenshanteringen utan det är att man försöker ge sken av att man har skrivit någonting som någon annan egentligen har skrivit. Så att säga, man snor den akademiska prestationen av någon annan och gör den till sin egen. Mm. Så det här med att inte lämna en referens, det kan ju vara ett tecken på att man håller på med det. Att det är det som det handlar om.
Men i de allra vanligaste fallen så är det inte det, utan då ser man dessutom att man har bytt ut och ersatt vissa ord med synonymer. Alltså man anstränger sig för att lura vårt plagiatkontrollsystem. Det är då det blir fusk. Jag försöker sno åt mig någon annans prestation. Inte det att jag slarvar i referenshanteringen. Då är det mer att man får en liten tillsägelse av sin lärare att det här behöver du komplettera. Så har man bara gjort ett litet misstag eller glömt någonting, då bör man inte oroa sig så värst mycket? Nej, inte om man har gjort det. Däremot ifall det är så att man har försökt någonting och sedan säger att man har glömt det här. Men då kommer det vara mycket mer omfattande. Då kommer vi se att många tecken som tyder på samma sak. Mm. En missad referens, det tyder inte på något fusk. Nej, men toppen. Skönt att veta för dem som kanske inte ämnar att göra något fel heller. Nej. Jag tänkte att vi drar det sista scenariot. Vad händer om man inte har pluggat till en salstenta och bestämmer sig för att fuska med hjälp av en fusklapp? Och där står svaren på dem och man blir påkommen för det här. Mm. Då är det samma sak igen. Vi kommer pröva det här i disciplinnämnden. Om man har fuskat så har vi två saker vi kan göra. Vi kan ge en varning eller vi kan ge en avstängning. En fusklapp, det är nog väldigt stor sannolikhet att man åker på en kortare tids eller en längre tids avstängning beroende på hur stor tentan är och beroende på hur omfattande fusklappen är. Så att det där ska man undvika. Det är mycket bättre att vänta till omtentan om man har slarvat med studierna än att ta med sig en fusklapp för att försöka kompensera för det. Det kan stå väldigt dyrt i efterhand. Det är inte värt konsekvenserna. Det är det inte. Men hur vanligt skulle du säga det är att ni stöter på såna här typer av uppenbart fusk? Liksom. Det är ganska vanligt. Det är ganska vanligt, och framförallt är det på hemtenter och olika former av skrivuppgifter, uppsatser och sånt här. Och det är nästan alltid olika typer av plagiat det handlar om. Mm. Man surfar på nätet och skriver ner sånt man har hittat där rakt av. Eller man hittar någon som har skrivit en liknande uppsats tidigare, så tar man saker därifrån. Och de här gångerna så är det så att det inte är misstag. Man vet att man gör fel. Man vet att man fuskar när man gör det här. Mm. Så att det är väldigt liten risk att man utan avsikt hamnar i disciplinnämnden och blir avstängd. Så att däremot kan det vara lite vanligt i efterhand att man förklarar det med otur eller med att man hade missförstått någonting. Men jag tror att den som verkligen blir avstängd, den vet vad den har gjort. Med de orden så tänker jag nästan att vi ska dra ihop den här säcken. Och jag vill tacka så hemskt mycket, Arne, för att du var här. Tack själv. Och för alla svaren. Och sen så vill jag också tacka er som har kollat och hoppas att ni har fått några svar på era frågor. För det har jag i alla fall fått. Tack så mycket.